Här har jag vintervantarna som det står fint vinter på. Ja, det är ju, du har ju fått dem för att du ska vara vintervärd här i P1. Vad ska du prata om? Jag ska prata om mat. Mitt sommarprogram så var ju mer mina stora och hemska och härliga händelser mer allmänt. Och nu tänkte jag gå in på mina gastronomiska upplevelser. Så det blir från barndomens pölsa till den vuxna gourmets mer raffinerade rätter. Och besvikelser med mat, stora upplevelser, glädje och svårigheter. Men ja, det kommer bli ett lättsamt och underhållande program. Jag tycker det passar under julhelgen. Det behöver inte bli så. Det finns mycket allvarligt man skulle kunna tala om, men jag valde mat den här gången. Ditt sommarprat, det var lite rabalder inför det. Det var lite censurvarning där nästan, lät som från dig. Det är ingenting som kommer återupprepas nu när du pratar i vinter i P1. Ja, det har jag verkligen ingen aning om. Det kommer nog återupprepas att det kommer nämnas alkohol. Jag gissar att det kommer läsas manus och lyssnas på inspelningen ganska noggrant i förväg så att det inte ska bli några tråkigheter den här gången. Men det är ju fortfarande så att sändningstillståndet som staten alltså har med Sveriges Radio tillåter ju inte att man förhärligar alkohol, och det skulle jag gärna se att någon riksdagsman väckte motion om att ändra, men det är ju en politisk fråga. Men kommer du, nu vet jag inte om du har skrivit manus än, men kommer du tänka på det innan då och undvika det? Jag kommer nog hellre göra så, för att inte påstå att man blir glad av alkohol är väldigt dumt. Däremot kan man berätta om allt negativt med alkohol också. Så jag kommer nog hellre välja att visa båda sidor, för då håller man sig inom tillståndet. Man kan ändå, och det finns mycket dåligt. Jag menar, jag har väl gjort många grejer på fyllan under mitt liv som jag ångrar djupt, även om jag har gjort väldigt många fantastiska saker när man har druckit ett glas också. Så det går bra. Det är något sånt här blir. Det blir en liten mellanväg helt enkelt. Ja, eller två ytterlighetsvägar som man väger emot varandra. Just det. Jag har inte så mycket för mellanvägar. Nej, det är klart. Har du någon bra sån där anekdot då? Nu när du sa att du har gjort mycket hemska saker, kan vi avskräcka tittarna med någon sån anekdot? Alltså, de roliga är ju inte så avskräckande och de avskräckande är inte så roliga. Men om man ska ta de roliga som kanske inte avskräcker, vad kan det vara? Oj, det är så svårt att komma på något sånt här gammalt ungdomsminne på en gång. Men vad kan det knäppaste jag gjort vara? Nu blev jag helt ställd. Det kan vara svårt ibland. Men jag äter upp en och annan krukväxt och såna här saker, men jag vet inte om det är så roligt. Jag tyckte det var roligt. Okej, okay. Vad bra. Den duger. Tack så jättemycket, Edvard.